Ja, men Björn Skifs, Maria Lundqvist och Per Andersson är några av dem som släpper in Anders Övergård i sitt hem i årets säsong av Anders knackar på. Mm, så välkommen till Anders och Shirley Clamp, alltså en av dem som också då har släppt in i hemmet och i de inhyrda förråden. Och i själen dessutom. Det tackar vi för. Ja, men Anders, de här personerna som du hjälper, som du får ta dig an, vad har de gemensamt skulle du säga? Ja, men gemensamt så skulle jag säga att de har en enorm liksom, kärlek till att släppa in mig. Jag tycker att ni är liksom, jävligt tuffa allihopa som gör det och som vågar. Och jag skulle säga att till mångt och mycket så är det ju härliga personer med en bra självkänsla som vågar göra det. Alltså det är rätt viktigt och jag tror att också att det är nyttigt för er att få liksom släppa ut och visa de här problemen besitter jag. Jag kommer inte igång med bygget. Jag då har andra små issues med garageportar eller vad det nu kan vara. Men för mig är det en blandning av extrem tacksamhet och lite skräck. Just för att det blir lite så här, men vänta nu, varför ska du be mig göra det? Och så kommer jag på, nej men just jag har ju bett honom komma hit. Jag vill ju ha hjälp. Så jag parerar, vem är du och säger? I min hjärna så parerade jag hela tiden med det här, men va? Vadå? Och sen slutar det ju alltid med att jag bara, Anders, du hade rätt. Ja. Men det är nej, men det slutar inte alltid där. Man har ju diskussioner och det är det som är så härligt. Ja. Jag tycker att det är fantastiskt att göra de här programmen. Jag lär mig ju enormt mycket också. Ja. Av andra människor och beteenden och lär mig massor av Shirley. Och jag hoppas att Shirley lär sig saker av mig. Ja, men det gjorde jag faktiskt. Ja, men vi kan prata mer om de lärdomarna om en liten stund. Vi tänkte att vi ska börja med att titta på ett klipp, hur det kan se ut. Oj. Är du nervös nu? Ja. För att du hittar inte ens nyckeln. Nej, men för att jag vet ju liksom, det är pinsamt att visa folk. Alltså jag skrattar när jag är i chock. Alltså jag skrattar för det är kul. Hur kan du inte skratta? Varför hyr man ett förråd? Och lägger in galgar? Ligger en gammal golfbag där? Ja, det är faktiskt han Paneviks. Varför ligger Jesper Parneviks golfbag i ditt Shurgard-förråd? Åh, herregud! Oh, jag får panik! Alltså, det finns så mycket som man vill börja på. Ja. Men alltså, hur har du fått Jesper Parneviks golfbag i ditt förråd? Alltså, mitt ex, han har på något sätt haft den, så att det är ju inte ens min. Jag är så gullig, men ställ grejer i mitt förråd. Det mesta ska jag inte säga, för 99% är mitt. Men den här jädra bagen, alltså... Den har tagit till Daniel då, mitt ex. Ja, varför sålde vi inte den? Ja, men herregud, gå inte in i den. Alltså, det är, och det här är så roligt. Det här är ju det vi tampades om ett par dagar och även långt innan. För när jag träffar Shirley så åker jag dit och så berättar Shirley vad hennes, liksom, det här behöver jag hjälp med och det här behöver jag göra. Ja. Och så ser jag andra saker och så börjar vi prata om dem. Ja. Och sen fick Shirley en hemläxa. Och det var att tömma de här. Det här var bara ett förråd. Finns det fler? Nej, men jag hade två. Jag ska vara helt ärlig. Jag hade två likadana. Såg du andra likadant? Jag såg likadant. Det var ännu värre. Vad gullig du är. Du är så gullig. Men, jo, men jag är ärlig. Då säger han så här, sista maj eller vad det var, så ska det vara tömt. Och jag grejade det. Ja. Och den där känslan när jag kommer med min kamera och filmar så här, hej Anders. Mm. Och så gjorde jag så här, och så var det helt tomt. Det men det här är ju, alltså, det här är ju den största lyckan för mig. Ja, och när vi har haft en, alltså, en härlig vecka där vi liksom, det är högt och lågt och det är känslor, det är irritationer, det är garv, det är kärlek. Mm. Det är allt. Och sen får jag liksom en liten film av Shirley när hon är klar och är stolt. Ja. Alltså, bättre då har du lyckats. Ja, men precis. Ja. Det var hela andemeningen för mig att säga ja. Mm. För jag behövde få hjälp med vissa saker. Och sen då att jag är så tacksam över det som ni gjorde. Det får man ju inte glömma att säga. Det är ju fantastiskt. Och när ni gjorde så var det mer än att de hjälpte dig att tömma förråd. Ja, de hjälpte mig med mer. Det blev jättefint. Ja. Vad gjorde du då? Nej, men vi gör det i ordning. Ja, vi kan säga att vi gjorde egentligen undervåningen. Ja. Mm. Piffelipiff. Jag bor i radhus och man tänker när man flyttar in att det finns inte så mycket att göra. Man bor ju där liksom och det är lite... smalt och lite väggar och så här överallt. Men det blev ju ett totalt nytt hus när man öppnar ytterdörren och kommer in liksom. Och vi är jättelyckliga, jag och min lilla dotter.
Men det coola är också, tycker jag, när Shirley då hela tiden har bromsat sig för att hon kan inte göra själv. Hon kan inte, ens skruva åt en skruv. Så kunde jag det. Ja, men du är ju fantastiskt bra. Kan inte du säga lite högre? Kolla in i kameran. Jo, men nej, Shirley men är fantastiskt bra. Ja, jag höll i någon jädra, vad heter sågen? Tigersåg. Du, han bara, du gör så här. Och innan han ens hade berättat klart så hade jag sågat... Nej, nu bort väggen. Lite. Men jag sågat bort en vägg, kan man säga. Mm. Är det så att alla är så liksom snabba att lära sig eller villiga att lära sig liksom, ja, det här, andra? Det, jag ska säga, efter många år i det här, just den här genren av bygg och hjälpa andra människor, så är det så att vi är otroligt mycket bättre än vad vi vågar tro. Det är inte så svårt. Man tror att man inte kan. Men man Tror, och framförallt så är det ju en stor grej, tycker jag. Det är att det är lättare att säga till en själv att det här grejer inte jag. För då behöver man inte göra något. Nej, precis. Men om man bara vågar så kommer man ju också bli väldigt lycklig och när man förverkligar saker. Det vet ni ju själva när ni gör någonting som man känner, fan vad härligt. Jag har en gäst där hemma som är motbevis på allting du har sagt. Ja. Jag kan spackla. Ja. Bra. Men Shirley, om man måste hyra förråd för att bland annat få plats med en påse med galgar, så förstår man att det är svårt att slänga saker. Har du också fått reda på varför du har haft det här beteendet? Nej, men jag gissar ju själv. Jag pratade med min kära mor och vi är ju, jag och min syster är uppväxta med en ensamstående mamma. Och när jag fick liksom en hårborste i julklapp så skulle jag ha den till den mögla. Liksom. Mm. Jag kan inte få en ny hårborste när jag vill. Sanna med modifikation. Alltså man var rädd om sina saker. Och jag har alltid fått begagnat av min syster, för hon är äldre. Så att för mig har det varit så här, vi sparar och sen ger vi vidare till folk som behöver liksom. Mm. Men det blev samma grej nu, för det blev ju välgörenhet av allt. Mm. Så att det blev ju ändå samma grej. Det blev grej. Ju välgörenhet, men det som också blir risken, det är ju när man kanske då inte riktigt... Man känner, ja men jag hyr lite förråd. Och så pratar jag med Shirley och så har hon haft förråden i 3 år. Mm, då har du betalat 150 000 i 3 år för de här förråden. Spara grejer som och så tror man någonstans att det här som ligger i förråden ska också betinga ett värde. Ja. Och det ska jag sälja sen. Ja, och när jag säger till Shirley att... Ja, men, kommer du få 150 000 för de här sakerna? Nej, för att jag är ju värdelös också när jag har haft mina loppisar. Så får de ju grejer som har kostat 3 000 för 80 kronor. Mm. Så det går aldrig att hamna där. Jag vet ju det. För då blir jag så här, nej men gud, stackars. Den där damen som kanske inte har så mycket pengar. Du får den för 80. Alltså, du är snällt av dig. Men det går inte. Ja, men du, bra jobbat. Hoppas att du nu låter förråden vara. Ja, tom. Tomma. Ja. Någon annan kan hyra. Ja. Mm. Vad kul. Klockan 21 är premiär för Anders knackar på här i TV4 och på TV4 Play. Stort tack. Stort tack för att du kom hit. Och för att du bjuder på dig själv. Ja, jo, jag är helt röd.